redan. Han har ju fått orden till exempel från drottning Elisabeth för sina insatser. Försöker han tala om för handräckningen att han måste vrida på bommen så att den inte är konvex. Lannigan, han har olika hästar, men igår så var det ju synd om honom. Han rev första hindret och kom på något vis i någon slags... Ja, han blev osäker helt enkelt och rev minst ett hinder till. Obalans var han, konstigt nog, ja, för att han är ju så rutinerad. Ja, den jämte Nelson Pessoa den mest rutinerade, om inte ännu mer rutinerad än Pessoa. Var med och tog en bronsmedalj individuell som 17-åring i Rom 1960. Sen dess så har han otaliga framgångar. Man inte orkar berätta för en hoppningen är slut. Men vilket ordentligt fel han fick där. Det fick han ju faktiskt också igår också. När han rev så var det ordentligt. Ja, Lannigan är inte riktigt i slag. Det är återigen det där som de sannolikt skyller på sådär underlaget. Jag vet inte om David gör det. Han är så pass... rutinerad så han kan man, men ja, det är något sånt. Se här nu. Nu börjar hästen att ta sig ordentligt. Skulle du inte ha sagt? Skulle jag inte sagt. Och det trädgårdsgrinden. Ja. Sådana hinder ska en engelsman av hans kapacitet ha det absolut inte slå ner. Därför det är ju precis ett typiskt engelskt hinder. Michael Whittaker var felfri och Skelton hade bara tur. Och det var han tur också i näst sista hindret. Jag har ju alltid sagt det här under alla de år jag har kommenterat att 50-årsåldern är en magisk ålder, en kritisk ålder för hoppryttare. Han är 50 år, han fyllde 50 år för ett par, tre månader sedan, David Brody. Ja, men när jag tittar på de här så är det ju egentligen ytterligare få som går över. Bröda Dinceo till exempel. Här river han ganska kraftigt och nästan bringar honom på fall. Och så får han ett nedslag där också.